Innan pausen pratade vi med tittaren Emma som hade kommit på det här uppdraget till dig och så. Är du arg på Emma nu? Nej, arg kan man inte vara, men ja, sorry att jag inte klarar uppdraget, Emma. Men det var ju lite magstarkt att det var ett vad hon hade slagit vad, ja, och att du skulle klara eller inte. Liksom. Hon trodde i och för sig på det, men hennes brorsa trodde att du skulle misslyckas. Ja, grattis. Hur går det med kryckorna? Det är väldigt jobbigt faktiskt. Kliar innanför gipset sådär? Man brukar en strumpsticka och klia i. Ja, lite ibland sådär, men det, man får tänka på något annat så att man inte tänker på kliandet. Okej. Stor dramatik på riktigt den här veckan alltså, när Matte Wikström fick ett uppdrag att lära sig lite skate-trick och dessutom droppa från en ramp. Det här är Mattes uppdrag som vi passande nog har kallat Skate or Die. Ja, nu har jag kommit hit till Sönstorget där jag ska träffa en gammal skatare, Pontus. Matte. Tjena, Pontus. Du, tror du kan lära mig skata nu då? Tekniken är så att man trycker i skithårt där, ja. Så åker brädan upp och så trycker man den fram. Men det där var ju enkelt. Ja. Du är det! Nej, fan! Yes! Var det jag som skulle flyga över den eller? Fan vad dåligt. Det här street var ju inte min grej, så vi drar till rampen istället. Ja, tjena. Nu är vi här, står vi i rampen här, så att jag ska försöka droppa här och stå kvar. Bra! Det är foten. Foten i helvete. Ah. Ah, shit. Vilken hjälte, Mattias Matte Wikström. Henke, jag tror att det har blivit lite press på det här. Ja, jag visste. Jag kollade Expressen Nöje. Det handlar ju under Nöje liksom att, så här, att bryter benet i dokusåpan. Det är helt fantastiskt konstigt. Hur känner du för det? Att folk har gjort ett nöje av det här? Ja, inte, och sen säger du så här, ångrar du att du var med? Klart att jag gör. Vem vill gå med gips i 68 veckor? Men det blev ju bra tv och jag tänker stanna kvar. Men du kan ju inte veta så att du skulle liksom bryta ben och grejer. Alltså, nej, ändå... men de har ju vinklat på det där. Liksom. De har vinklat det? Ja. Okej, men då måste jag fråga. Ångrar du att du är med? Nej. Nej. Ja, då har vi klargjort det. Fantastiskt. Och tidningarna gjorde Mattias benbrott till ett nöje.